Och nu är det 5 minuter kvar till föreställningen. Vad tänker du just nu? Jag tänker att det vore skönt om jag snart kunde få bli ensam. Mm. Har du sett Gröna Lunds scen från luften någon gång förut så här? Nej, det har jag inte gjort. Det ser stor och imponerande ut. Jag har bara hållit mig på marken och skjutit och kastat pil och sånt där vidare. Men det här var ju riktigt skojigt. Tycker du att det är mödosammare att sjunga nu? Ja, det tycker jag utan tvekan att det är förstås. Det är klart. Vad ligger mödan i? Ja, du vet, alltså när jag började sjunga då tyckte jag ju det att sjunga, det var ju inget arbete, utan jag minns att jag sa till min man en gång när jag håller på, när jag kom hem efter en lång, lång repetition, så sa jag, jag förstår inte, känner mig lite trött och jag har ju inte arbetat idag. Arbeta, det var fortfarande för mig alltså kroppsligt arbete som jag hade varit med på landet. Det var inget arbete för mig, nu är sången mer arbete, man får tänka mer på tekniken, man får sjunga upp sig mera och så får man kanske också tänka lite på ens renommé som man inte hade för den tiden. Tekniken är för de flesta som inte sjunger någonting väldigt ogripbart. Vad är sångteknik för dig? Ja, det är, hade jag inte haft någon sångteknik hade jag väl inte kunnat sjunga idag efter så många år. Det kan man väl kanske se med många av ens kollegor som har sjungit för mycket och för länge på rena råmaterialet. Så i och för sig det har låtit mycket vackert så länge de var friska och fräscha. Men när åldern sätter in så tar det slut. Fortare. Då blir man mer beroende av tekniken alltså? Då blir man naturligtvis. Då måste man ju veta vad man gör. Alltså, så att man inte sliter på materialet för mycket utan använder sig av den teknik som man har kämpat sig till. Ja, du har ju... Nu är det en stor sak som ska hända i höst, har man läst. Du ska göra comeback i New York. Ja. Men då blir den där saken ännu mer aktuell för dig. Vilken sak? Ja, att återkomma och bevisa att du är lika bra som du var förr. Det är klart att det är naturligtvis mycket nervöst för mig. Men jag tycker i alla fall att eftersom jag nu hade chansen och mina problem har löst på ett sådant lyckligt sätt så har jag så många, och jag tycker att det ska bli roligt att komma tillbaka och se min publik, därför att den publiken som jag hade och har i Amerika kan kanske inte jämföras med någon annan publik i världen, och jag tycker att det är värt det. Det är klart att man tar en stor risk, jag vet det, men herregud, någon gång ska man ju leva farligt. Anledningen till att du var borta, det var ju alltså skattebesvär där borta, inte sant? Det var det, ja. Mm. Ja, det kan vi lämna. En sak som man undrar, jämför de stora sångarna med varandra. Till exempel, spionerar du på en Sutherland och någon annan jämbördig? Nej, det gör jag faktiskt inte.
jag lyssnar mycket, mycket sällan. Jag har väldigt lite tid för det. Jag har tillräckligt mycket att syssla med mig själv. Det är kanske det är ett väldigt egoistiskt jobb där jag har. Det måste jag erkänna. Men man måste hålla på. Alltså, det blir ju så att intresset kretsar kring en själv. Man måste bjuda på sig själv och på vad man har. Därför hinner jag inte att spana in några andra. Du vet, förr var det ju så att de stora operadamerna, de kunde nästan inte åka på samma tåg. Amelita Gallicolci och Nelly Melba till exempel, de kunde praktiskt taget inte träffas. Ja, jag vet. Jag vet fortfarande, till exempel i Amerika, där är det inte populärt att bjuda in två primadonnor till samma party. Utan då får de försöka att placera dem i två olika rum. Kvinnoslagsmål. Långt ifrån varandra. Det är ju lärde, vet du, där jag har mycket goda vänner inom sångarbranschen också. Så. Joan Sutherland, alltså den stora koloratursångerskan, var ju här i Stockholm samtidigt med dig. Jag får med att ni träffades. Det gjorde vi inte, men hon ringde mig ner i Skåne och jag skickade blommor till henne. Och jag hörde henne på radio och jag tycker att hon är helt fenomenal. Ja, det råder frid mellan er med andra ord. Ja, det tror jag nog att det gör.